Välkomna till produktavdelningen en gång. Förut pratade jag lite generellt om boja. Nu tänkte jag djupdyka lite i sortimentet gällande mikrofoner för mobiler, alternativt surfplattor. Framför mig på bordet har jag 16 modeller. Det finns 16 stycken modeller i vårt sortiment. Och de säljer riktigt, riktigt bra. Här finns prylar för allt ifrån 3,5 mm kontakt till en direkt telefonkontakt där du jobbar med en Lightning, alternativt en USB-C-plugg. Du har trådade mikrofoner i både singel och dubbelstyrk. Det finns även en finare variant av samma där du kan styra ljudfunktionen lite mer i detalj. Då heter den Pro. Vill du skoja till det lite mer med en modernare och nyare telefon där du har antingen en Lightning eller en USB-C-kontakt, så finns det både dubbel- och singelmygga för både USB-C alternativt Lightning-plugg med både singel- och dubbelmygga. Vill man ha ett lite mer riktat ljud till karaktären av uppfångandet av ljud, då, alltså en som inte bara tar upp ljudet runt omkring dig utan mer rakt framifrån, då kan man köpa en riktad mikrofon som du pluggar rakt in i Lightning alternativt USB-C-pluggen. Medföljer även vindskydd den här då. Trådlöst är dock det många jagar. Där finns det alternativ allt ifrån singel och dubbelmygga. Kan se ut så här till exempel. Det finns kontakter för 3,5 mm plugg där då, om man har detta i telefonen. Alternativt då rakt in i Lightning eller USB-C. Jag pratar rakt in i en Lightning-kontaktad mygga just nu. Vill man ha en handhållen lösning så har vi självklart det också. Går att plocka ihop för en mobil lösning också. Sist men inte minst vloggkittet. Finns i två varianter, ett med LED och ett utan LED då. Kittet med LED är lite dyrare. Däremot så följer också med en bättre mikrofon till den då. Så har ni fler frågor på detta är det bara att kontakta er säljare, så hjälper de er till rätt lösning. Annars önskar jag bara lycka till med säljet.